Men nu är vi live. Ja. Tror jag. Eller vi var live. Välkomna, om ni är här. Jag har en tittare, tror jag. Eller? Man ska inte ha för bråttom. Nej. Vi har ju tid. God kväll. Jag måste säga, från oss alla till er alla. En riktigt god kväll. För övrigt så måste vi någon gång här inom närmsta tiden kanske ta något vanligt KFK-möte också. Mm. Diskutera utmaningarna. Det måste vi göra. Eller utmaningen, denna månads utmaning med tema rivaler. Ni kommer föra med om det senare. Stay tuned. Ja, men tiden är väl mogen kanske. Jajamän. Hej och välkomna till Nordmaraton Västerbotten 2020 prisutdelning. Ni har alla alltså skapat film på, jag misstänker att de flesta av er här inne i alla fall har ju varit med och deltagit i Nordmaraton Västerbotten 2020 och alltså skapat film på 24 timmar. Vilket jag kan intyga att det är väldigt svårt. Vi har varit med själv några gånger i alla fall och det är en utmaning, en riktig utmaning. Väldigt lite sömn, mycket kaffe. Och jävla kul tid faktiskt. Vi som är här i soffan, vi kallas för Kortfilmskartellen. Det är vi som ska dela ut priser och det är även vi som har varit domare under den här tävlingen. Vilka är vi då, Kortfilmskartellen? Och vi är en litet samling av fem grabbar som drog igång ett litet community där vi har haft kortfilmsutmaningar varje månad i strax över 3 år i alla fall. Varje månad släpper vi alltså ett nytt tema. Vi släppte ett nytt tema här i måndags, tack. Och så har man då en månad på sig att göra en film som vi sedan i slutet visar upp på en filmskärm. Eller, som i dessa tider, livestreamat. Det är lite om oss, kommer berätta mer om oss senare. Men vi hoppar vidare lite här nu. För nu är det ju alltså Nordmaraton som gäller. Och filmerna, de finns ju upplagda då och är redo att se. Vi kommer inte visa dem under kvällen här nu, utan de kan ni titta på filmivästerbotten.com. Om ni inte har sett dem redan såklart. Rekommenderar att ni tittar in där. Det är 9 stycken filmer och det är bra grejer. Vi har haft jätteroligt när vi tittat på dem och bedömt dem. Det har varit superspännande att vara med och göra det här. Och idag ska vi alltså då presentera 2 stycken finalister som får äran att gå vidare till final. Och vi kommer även dela ut 3 stycken hedersomnämnande priser. Dessa hedersomnämnanden, de går inte vidare till någon final utan ni kommer få ett litet härligt diplom och några biocheckar på posten. Och det gäller även för finalisterna. Så att, är vi mogna? Och börja hoppa på första finalisten. Och det är alltså som sagt 2 finalister och vi kommer läsa upp dem utan någon inbördes ordning. Så, nu ska jag bara hitta rätt bland mina papper och sen får ni höra. Tack. Vinnare, Nordmaraton 2020, Västerbotten. Går vidare rakt till final. Med motiveringen. Med en snygg och relevant tolkning av temat representerar denna film fint hur varje dag i isolation kan flyta ihop, vara den andra lik på ett välgjort och stilfullt sätt. Den håller ett starkt tempo med ett slut som knyter ihop säcken på ett gripande vis. Detta är en film som bygger på en tankeväckande premiss med ett imponerande genomförande. Och Nordmaraton Västerbotten 2020 i första finalist är Lag Creo med filmen Repris. Stort grattis till er. Stort grattis till er. Ja, det blir ju lite fattigt. Vi kan ju inte överräcka diplomen så här direkt till er nu, här och nu, tyvärr. Så jag överräcker det här diplomet till dig, Marcus, symboliskt. Och ja, de här diplomen som så här kommer sen på posten till er. Men
Vi går vidare, för det är ju som sagt två finalister som ska utnämnas idag. Och den andra finalistens motivering lyder så här. Denna film håller publikens intresse och får dem att undra vad som komma skall. Storyn flyter på i helt rätt takt och utnyttjar väl de givna platserna och föremålen. Filmen behandlar ett högaktuellt och viktigt ämne på ett sätt som fångar tittarens uppmärksamhet. Från första scenen ända till det förlösande avslutet. Priset går till Lag Frysboxarna med Nya Tider. Grattis! Och tack så mycket för en fin filmupplevelse. Så då är det alltså Lag Creo och Lag Frysboxarna som är våra två finalister i Nordmaraton Västerbotten 2020 och som går vidare till final. Återigen jättestort grattis till våra finalister. Men det tar inte slut där, för vi har ju hedersomnämnandena också. Vi har nämligen fått friheten här då av Film i Västerbotten att själva hitta på lite kategorier som vi tyckte förtjänade lite uppmärksamhet. Och vi börjar om något. Vi börjar med Nordmaraton Västerbotten 2020s vinnare av bästa scenografi. Med en uppsjö av varierande och unika miljöer levererar denna film genom sin scenografi en färgsprakande och drömlik upplevelse som stödjer storyn exceptionellt väl. Bästa scenografi går till Du en Dan med filmen Din Värld. Grattis, grattis. Oh, måste delta. Jajamensan. Och vi har två hedersomnämnare kvar, så vi går vidare till bästa skådespel. Genom spännande karaktärer och starka insatser från varje rollinnehavare står denna film för en genomgående välgjord och fantastiskt rolig filmupplevelse. Det är bäst skådespel till Lag Kul, men framförallt roligt med filmen Det vita guldet. Tack så jättemycket för ert bidrag. Tack. Då har vi bara ett hedersomnämnande kvar att ge ut innan alla priser för Nordmaraton Västerbotten 2020 har delats ut. Och den här sista kategorin, den ligger oss nära hjärtat. Det är någonting som vi i Kortfilmskartellen kan relatera till. Och vi verkligen... Ja, du ska veta att vi uppskattar det här. Vi uppskattar det väldigt mycket. Så tack. Musiken. Det är bästa filmmusik som gäller alltså. Musiken är ofta ett välanvänt bakgrundselement för att förhöja en scen i en film. Men i denna film snor musiken rampljuset helt stundvis genom ett ytterst kreativt arbete med egen komponerade toner. Och kom igen, vem älskar inte lite schysst munrock? Priset för bästa filmmusik går till Checkmate Å9 med filmen Hygienkuppen. Stort grattis till er! Ni kan förvänta er att vi kontaktar er i framtiden angående filmmusik. Ja, och där har vi då alltså delat ut pris till alla filmer i Nordmaraton Västerbotten 2020 som ska ha ett pris en gång. Tack så jättemycket till er alla som har deltagit, och ni ska veta att även om ni inte har fått något omnämnande här uppe idag så har ni gjort ett svinstarkt jobb, och det var jättekul att få se alla era filmer. Tack så mycket! Ja, då ska det ju nämnas också att finalen som våra två finalister går vidare till, den kommer alltså livesändas den 3 oktober 14.00. Det blir livesändning. Normalt sett så får man alltså resa ner till Stockholm, brukar det vara, va? Och visa upp sin film på plats. Men nu, rådande omständigheter, blir en livesändning istället. Men, fruktan icke, det är fortfarande lika fina priser som står på The Line. Ni har chans att vinna 10 000 kronor där nere i... på cyberfoto. Så nej. Alltså, nej. Scandinavian foto. Titta här. Ni har inte chans att vinna några pengar på cyberfoto, utan ni har chans att vinna 10 000 kronor
på Scandinavian Photo. Ursäkta mig. Och många fotos. Ja, jag hör lite vad jag vill höra ibland kanske. Nu ska vi se. Tack så hemskt mycket alltså. Det är ju jättefint att ni har lyckats göra de här filmerna på så kort tid. Och med en så imponerande bredd och variation. Vi har sett allting ifrån dockfilmer till filmer som utspelar sig på teaterscen. Och det har varit väldigt häftigt att titta på de här filmerna och svårt att bedöma. Stort tack till er alla. Men om man vill göra en film på lite längre tid, låt säga typ en månad. Vad kan man göra det? Hur kan man, va? Svinbra fråga. Det kan ni faktiskt göra. Kortfilmskartellen. Som sagt, är vi. Och vi anordnar ju varje månad en ny filmutmaning. Vi släpper ett tema. Vi har inte som Nomaraton föremål tema, utan vi har ett tema. Och tema den här månaden, tema rivaler alltså. Så släpper vi det här temat. Du har en månad på dig att göra kortfilmen. Inga regler. Vi har inte ens längdregler. Du får göra en 70 minuter lång film om du vill det. Ja, tänk dig vilken frihet. Ja. Och så lämnar du in den till oss på kortfilmskartellen@gmail.com vid månadens slut. Och så visar vi upp dem på en filmvisning. Där vi normalt sett, när vi kan träffas, bjuder på kortfilm, kakor och kaffe, som vi brukar uttrycka det. Men denna gång, hela året ut, kommer vi nog köra livestreamat. Som är så populärt just nu. Nej, men så kolla in oss på Facebook, kortfilmskartellen. Ni hittar oss enkelt där under kortfilmskartellen på Facebook. Och där släpper vi då alltså alla våra teman och all info om kommande utmaningar. Så att vi ser jättegärna fler deltagare som vill göra lite film på lite längre tid än 24 timmar också. Ja, tack så jättemycket för oss. Tack så mycket Johan, filmkonsulent på Film Västerbotten, för att vi fick vara med och vara jury här. Och jag kan bara säga att det har varit jätteroligt att titta på alla era filmer och bedöma. Så återigen, det är en svår sak att göra, det vet vi. Så en applåd till er. Tackar. Hej då.